Civilen är jättefin. Civilian, säger man verkligen så? Och man, och på tyska så säger de civilist, polizist, så säger man ju inte. Who would have thought being a firefighter would involve so much paperwork? Not me. Den var viktig. Hon verkar nu. Speaking of which, you have a 37B. Borta! It's the one for sure. Du kan inte titta på TV. Sorry, we're all out. I've got one for a long-haired, green-eyed Persian with a foul temper on top of a traffic signal, if you like. Nah. Jag bara vill få bricks, men jag vill att de ska prata lite. You ever snuck into Burns' office? Burns heter han så. I got up on top of the light fitting outside it, but I couldn't make the jump to his office. Oh, ja. What if we brought in a hang glider? I'd so be up for that. Ner här. Förstört allt här inne. Jag märker hur fotsteg går närmare. Alltså fort någon går in i det här rummet så klipper jag bort det. Fast hon klär upp, men kunde jag inte bara ta den första nyckeln till dig. Wee! Nyckeln var där. Oj, nu kommer den här musik. Det brinner! För er som inte visste det så lekte Lukas med min brandstation från 2013. Som jag fick på julafton, men jag sa fel, det var nog inte när jag... Det var inte när jag var 7, det var när jag var 6 år. Så det var därför jag alltså, det brinner, elden sprider sig och sånt. Och så bara, jag vet det nu igen, och så skulle jag skriva ner, och så var det ändå bara, elden sprider sig mot dig, och jag vill inte vara med på hans lek. Jag gillar inte att höra på det så mycket mer. Alltså nästa gång han är här så ska jag inte göra en video på det, för jag tycker det var så dåligt. Jag är alltid redan inspelat, jag kan inte fixa det tyvärr. Jag önskar jag hade någon sån här borr, eller vad det nu är för något, som kunde borra upp hela... En sån här är jättejobbig. Vi har någonting här. Frågan är vad? En dynamitautomat. Aha, så ska man öppna den på baksidan. Så. Stand back. Nu borde vi ta oss förbi.
Om jag zoomar in här. Nej, det borde jag inte göra. Men jag kan göra det med kameran. Men det täcker ju en massa skärm. Eller täcker en massa bilder. Det här är den man kan flyga med, så jag måste göra det här. Over there. How did you guys get in here? We swam. He swam. I used the back door because I'm not a simpleton. Oh, man. I just went through basic training to get in here. And it's a good thing you did, because we're stuck on this side of the fence. Yeah. And we can't open that big door to get the boat out of here. Leave it to me. Like we have a choice. Ja, oh, Chase McCain måste vara så populär. Som jag. Alltså Chase McCain känns lite som Bamse. Men de blir inte lika rädda som de blir. Det är Bamse. Jag läser jättemycket på sommarlovet, men jag läser inte så mycket Bamse nu för tiden. Nu slungar vi iväg varm. Eller vi slungar iväg. Den här spaken kanske. Nej. Då måste det vara den där. Jo. Det skulle vara elstötare också. Den skulle se. Den där brandbåten är också från 2010. För er som inte har sett mina spellistor på Lego sätts därifrån, så måste jag säga det här också. The boss said you should get on the water, kid. En 8-årig eller 9-årig brandman på en 11-årig brandbåt passar inte in. Men alltså, det verkar inte finnas någonting. Eller jag kanske någonting, men i alla fall inte den här gamla fire-symbolen är inte från 2012. Oj, nu gick jag för långt på videon.